På de här lagerytorna så sitter det ju rester av de gamla lagren. Och det här är... Jag kan ta ett riktigt dåligt. Det här huvudlagret. Jag misstänker att det har suttit här. Jag misstänker att det har suttit där. Och då är ju det här av aluminium och vevaxeln av stål då. Och tydligen ska man vara ganska försiktig när man rengör de här ytorna. Det är ju väldigt, väldigt fin passning på liksom, så att allting ska sitta väldigt tajt. Och jag vill ogärna gå på och hålla på och polera med något sandpapper och så vidare om jag inte absolut behöver. Men då tänker jag att vi ska försöka få bort det här aluminiumet. Och jag har läst lite olika knep. Man kan använda olika typer av syror och så vidare. Eller Biltemas, den här igen. Den är tydligen väldigt aggressiv på... Det står att man ska inte spruta den på aluminium. Så jag tänker att det är precis det vi ska göra. Så ska vi se. Den är snäll mot stål men mindre snäll mot aluminium. Så vi sprayar ner den här ett par gånger och så får vi se om det blir någon reaktion på det. Jag sprayar den där också så får vi se om vi ser att det händer någonting. Ja, det har varit fantastiskt. Biltema räddade den i nöden. Åter en gång. Ja, vi låter det stå så där ett tag då, så får vi se. Kanske att jag täcker in det med lite papper så att det inte dunstar direkt. Jag har suttit i en timme ungefär. Jag tänkte jag försöka ta bort det och se om jag kan skrapa lite grann med någonting väldigt mjukt. Funkar inte det så går jag på lite hårdare. Tar en mässingborste eller en sån här hård plast. Funkar inte det så har jag 1200 våtslipapper. Men det är väl egentligen det sista steget jag vill ta. Men vi ska se nu. Vi börjar med att ta bort det och arbeta lite mekaniskt med en borste. Det är den värsta ytan. Ja, det är då aluminium i alla fall. Jag märker att när jag går över med en liten träflisa så försvinner det faktiskt delar och lämnar liksom halvblank metall under. Så att det är ju superpositivt att det inte är liksom vevaxeln i sig som har de här märkena, utan att det snarare har
etsar sig fast aluminium från lagret. Så att, men jag har försökt skrapa loss det här och gå på med lite sån här ugnsrengöring och sådär. Så får vi se. Jag kommer nog förmodligen köra ett våtpapper också. 1200 med lite lösningsmedel, lite smörjmedel och sen bara några få drag liksom. Ska vi se om vi kan polera upp den lite grann. Det här är ju det absolut sämsta. Liksom. Det är ingenting som känns, men den där aluminiumbiten vill jag ha bort innan jag går över. Ja, som ni ser så vi har gått över den med lite tyngre grejer. Nu har vi natriumhydroxid eller kaustik soda, sån här gammal propplösare. Och den reagerar ganska, ungefär som ugnsrengöringen här, fast lite aggressivare. Det vill säga den angriper aluminiumet, men gör inte jättemycket med själva stålet. Och ni ser ju att det puttrar ju på ganska bra där. Så vi ser ju att det är någon sorts kemisk reaktion där. Så det är bra. Låter det stå så där ett tag där. Jag ser ju liksom de här strecken här, men det är absolut ingenting som känns med nageln. Så jag tror att vi är right on the money. Vi ska testa passningen tillsammans med lager. Och sen så att allting liksom, så att det passar. Men det blev ju blankt och fint i alla fall. Jag har gått över med 1200 papper och sen smörjmedel bara. Så att jag tror att vi börjar närma oss med den där. Nu har vi stött på patrullens patrull här. Vi har ett problem. Kolven och fodret passar inte. Den passar jättebra i den ursprungliga. Men inte i den andra. Jag satt in kolvringen här också för den nya kolven bara för att se. Och den ser ut att, den går ju ner i alla fall. Men den går inte ner där. Och kolven, som ni ser, ryms inte i fodret. Ja, vad gör vi nu?
Vad gör vi nu? Det ser jättebra där också. Men där är det tvärstopp. Ganska ofta så har jag märkt att det lönar sig faktiskt att gräva lite djupare i det långa loppet. Plötsligt rinner det faktiskt ut genom de här hålen också. Som har varit helt igensatta av olja och grus. Men det finns ju där. Ja, har vi lite nyheter här då. Vad är på gång egentligen? Jo, blocket, eller snarare fodret i blocket det är ett semi-finished. Alltså det är inte färdigt när man har pressat ner det. Utan tanken är att när det är nedpressat ska man hona ur det för att få den perfekta passningen på kolven. Har jag lyckats läsa mig till.
Så det betyder att vi kommer inte att kunna, så här, om jag ska hona ur det där liksom 1 millimeter så kommer det ta mig 2 veckor. Jag kommer inte göra annat. Så jag var från början väldigt sådär, vad betyder det här? Är det något som är galet? Men jag har hört mig för lite grann med lite olika verkstäder och de ganska entydigt säger att det är så det ska göras. Vad betyder det då? Jo, det betyder så här. Där står en halvpall. Blocket kommer vi skicka till Ljusdal. Jag är i kontakt med en kille där uppe som har en maskinverkstad och gör den här typen av jobb. Så vi kommer skicka dit hela blocket. Så som det ser ut i dagsläget. Liksom. Så där, vi skickar dit det. Och det betyder... eller i samband med att vi gör det. Då tänker jag så här. Ja, men då kanske vi ska göra ett lite större jobb av det. Här har vi börjat montera ihop delarna. Det här är ju liksom, det här är ju bra delar. Inoljade och liksom redo att monteras tillbaka. Detsamma gäller det här. Det är liksom helt redo att börja monteras igen. Däremot så, den här rackaren, den har jag gått och funderat lite grann på. Den har vi inte gjort någonting med. Det var bland det första vi monterade isär för 1,5 månad sedan ungefär. Kanske lite drygt. Men den har bara legat här och stirrat på mig. Och då tänker jag så här. Jag kan de här för dåligt. Det är alltså toppen det här. Det ursprungliga när vi köpte traktorn var att säljaren sa att topplockspackningen här har gått sönder någonstans. Så kan det mycket väl vara. Jag har inte tillräckligt tränat öga för att säga om det är så. Däremot så funderar nu när vi är så här djupt in och har investerat så mycket både tid och pengar i den, så tänker jag men vi skickar hela toppen så får de plana den och liksom se till så att alla de här ytorna är liksom nya och fräscha. Samma sak på undersidan, ventilerna här, att de får en ny slipning också så att de sluter tätt liksom. De rör sig i alla fall. Om jag knackar lite grann på dem så känner jag hur det... Ni hör att det nästan låter att de här är rätt mindre. Men de rör sig allihopa i alla fall. Så det gör vi. Vi packar allting på en pall och skickar upp det till Ljusdal. Det vill säga den och blocket. Sen tänkte jag att jag skickar med lite sådär. Man kanske ett foder och ett foder. Och liksom kolvarna och sådär så att de får passa in allting. Men skulle det vara så att de tittar på det och säger nej men här behöver du absolut sätta in ett nytt foder. Ja men då får de göra det. Men ja, så gör vi. Och det betyder att det kommer inte hända jättemycket på motorbyggandet. Men vi har ju desto mer att göra här inne. Jag plockar loss alla hydraulslangar från de här övre. Det är alltså 2 här och 2 på den sidan som var helt slut. Jag har också byggt om, eller min bror har snarare byggt om dieselfilterhållaren, kanske det kan tänka sig heta. Så det blåst ur alla kanaler och sådär. Så att den är fräsch. Den är fräsch och redo för att monteras tillbaka. Jag behöver någon typ av packning här nere bara. Men i övrigt så den är good to go. Så det är kul att nu börjar det verkligen hända saker framåt också. Även om det har varit väldigt mycket sitta här med en burk diesel och en tandborste och försöka få allting rent. Vevaxeln ser... Ja, den ser okej ut. Jag får den inte bättre än så här. Möjligtvis att jag ska gå på den lite mer med någon typ av polering också. Men så här bra får jag den. Tyvärr så har jag inget sånt här exakt mått för att mäta exakt om den är sliten på något särskilt sätt. Däremot så har jag Plastigage för att vi ska kolla på det senare när vi börjar montera ihop. Men då kan vi se hur tajt lagren sitter mot vevaxeln. Och är de inom specifikationerna då är det bara att ut och köra.
Så att ja, det kanske inte har hänt jättemycket i den här videon än så länge, men vi rör oss sakta men säkert framåt. Jag tror det kommer bli kännas som en stor vinst när de här delarna kommer tillbaka om 2-3 veckor och är helt nybyggda, helt renoverade. Mm. Det där gör säkert ingenting. Så ska det säkert vara. Den kanske. Det där är säkert toppen. Det där är säkert jättebra. Här går det väl då kyla vatten. Det ligger ju alldeles fullt med oidentifierbar sarga. Så att den är bra att vi tar isär den här också. Nu får den här bada här då. Förhoppningsvis blir det lite renare. Yes. Näst på tur. Ska vi ta dem där också kanske? Ja, det verkar som att vi verkar ha fått liv i den här igen i alla fall. Kan ha varit så att jag kopplar den fel också. Vi sätter en lampa där. Och så kopplar vi på batteriet. Kör vi en skruvdragare här. Så det första som ska hända är att den här lampan ska slockna. Sen ska vi se att skruvdragaren kommer att gå tyngre. Och då kommer ni se att den där ska hoppa upp också. Nu står den på 11, 56, 57 någonting. Vi testar. Sådär ja, det var ju toppen bra det. Ytterligare en positiv nyhet är att vi verkar ha fått den här att börja fungera igen. Jag tror att det kan ha att göra med att jag har ett för klent batteri helt enkelt. Jag tror det är det som är problemet. Så att jag ska ta och plocka upp jag trodde det var ett fräscht batteri, men jag ska ta och plocka upp ett ännu fräschare, kanske ännu lite grövre batteri. Så att, men det var ju superbra. Jag tänker mig att vi ska ta och försöka polera upp lite grann här inne också, annars lär ju generatorremmen det här hjulet lär ju äta upp den direkt. Så vi testar att polera upp det lite grann. Där då. Den är lite snällare mot remmen här också. Inte perfekt, men jag tror inte att den ska äta upp någonting i alla fall. Perfekt. Här är vi nu då. Toppen av blocket är inlastat. Jag skickar med lite kolvar och blandade
grejer. Skicka också med ett extra foder ifall maskinverkstan skulle säga att nej, men vi behöver byta det eller det fodret också. Eller om det där skulle vara helt förstört. Men vi skickar dit hela så att de kan borra ur det fodret och se till så att det har rätt liksom, dimensioner för de nya kolvarna. Skicka med toppen för planing och trycktestning bara för att se så att allting, så att det inte är några sprickor eller att det är trasigt på något sätt. Som sagt, skicka med lite kolvar och blandade grejer också. Förhoppningsvis tar det inte alldeles för lång tid. Jag sa att det ser rätt bra ut i kalendern, så det är bara att komma förbi med grejerna. Så vi får se. Jag räknar med att det kommer ta kanske 2-3 veckor någonting. Så förmodligen inte i den här videon, utan det blir väl då nästa då vi får tillbaka den och vi sätter ihop allting igen. Men det här blir skitkul. Nu kör vi! Ja, lovande. Vi rullar precis ut från... För vi är lite lika till utseende. Från motorrenoveringar här. Och det verkar ju skitlovande det här. Riktigt positiv kille och han ja, jag har höga förväntningar. Nu har han lite att göra här, men han sa att han skulle bara kika på den omgående och så komma med någon sorts uppskattning på pris och så vidare här redan imorgon. Och så får vi se hur lång tid själva arbetet tar. Förhoppningsvis han hade fina grejer, så att ja, spännande, kul. Ska vi norrut igen. Varje gång jag åker in till Stockholm så blir jag påmind om varför jag inte har valt att flytta hit. Ja, vi hörs.